Hej du som äger din Direkten-butik. Du vet väl om att genom ditt medlemskap i Svensk Handel så ingår det en rad olika förmåner. Och en av dem är att du kan få hjälp med din pension. Vi har fått in en rad olika frågor gällande just pensionen, så vi bestämde oss för att göra en pensionsskola. Jag står här utanför en Direkten-butik på Sveavägen i Stockholm och ska prata med ägaren Nasser som har några frågor att ställa. Hej Nasser, vad funderar du på när det gäller din pension? Har jag pension? Vad ska jag tänka på? Hur funkar det om jag är egenföretagare? Jag har ju min butik, min säkerhet, pension. Funkar inte det? Dennis på SOF Pension har lovat att svara på dina frågor. Häng med till vår studio. Hej Nasser, självklart ska jag svara på era frågor. Men först måste vi reda ut hur den svenska pensionsmodellen egentligen fungerar och vad som skiljer mellan att vara anställd och egenföretagare. Det är viktigt för dig som driver företag. Den allmänna pensionen, den som utgör bottenplattan i det vi brukar kalla pensionspyramiden, påverkas av hur många år vi jobbar, hur mycket vi jobbar och vilken lön vi får. Nästa del vi ska titta på i pyramiden är tjänstepensionen. Det är den del som din arbetsgivare betalar in om du är anställd. De allra flesta i Sverige har tjänstepension genom kollektivavtal. Men som företagare är du din egen arbetsgivare och måste därför säkerställa att du kommer igång med ditt tjänstepensionssparande. Tjänstepensionen kommer att utgöra den största delen av det du ska leva på som pensionär och är därför viktigast att du får koll på. Det krävs inte så mycket, det viktiga är att komma igång och det hjälper vi dig med. Den tredje delen, toppen av pyramiden, består av privat sparande, det du lägger undan själv. Där gäller detsamma för anställda som för egenföretagare. Men hur vet man ens om man har pension någonstans? Bra fråga Nasser. På minpension.se så kan du se hur mycket just du har tjänat in till din pension hittills. Där kan du även byta till det språk som passar dig bäst. Okej. Så tar jag ut lön och betalar skatt så har jag pension. Men räcker inte det? Många bra frågor Nasser. Först och främst måste vi förstå och inse att man inte kan luta sig tillbaka och tro att någon annan tar hand om en den dagen man går i pension. Är det dit för sent om jag börjar spara nu om jag har inte sparat något innan? Kan jag inte bara leva på pengarna jag får när jag säljer min butik typ? En vanlig myt är att man inte behöver pensionsspara för att man sparar på andra sätt. I ett boende eller genom den verksamhet man äger. Men det fungerar sällan i praktiken. Vi vet inte morgondagens värde på företaget och när det väl kommer till kritan vill få flytta från huset för att leva på pengarna. Det är viktigt och högst nödvändigt att spara till pension och det är inte för sent. Så se till att du börjar spara redan idag. En sak till. Hur funkar det om jag blir långtidssjuk eller råkar ut på en olycka? Om du skulle bli långtidssjuk så får du ersättning från Försäkringskassan. Ersättningen är baserad på den lön du tidigare plockat ut. Okej. Det här låter ju jättebra. Hur kommer jag igång? Kan jag ringa dig? Genom ditt medlemskap i Svensk Handel har du möjlighet att få rådgivning och hjälp av oss på SO Pension. Gå igenom vår checklista och ring oss redan idag. Tack så mycket Nasser. Se nu till att komma igång med pensionen redan idag. Då pension är en viktig och bra investering för dig och din framtid. Nästa gång vi ses så ska Dennis fördjupa sig i pensionsfrågorna. Vad sägs om ett färdigt pensionspaket för dig som egenföretagare? Se nu till att titta på nästa del av den här pensionsskolan. Vi ses!